43 eller 2023 är Jenny på följande. Om ett värde först ökar med 50% och det nya värdet sedan minskar med 20% blir resultatet detsamma som om värdet först minskar med 20% och det nya värdet sedan ökar med 50%. Ska vi titta? Det första först. Första, vad säger hon? Ökar med 50% så har vi 1,50 och sen minskar med 20%, det betyder 0,80. Hoppas att ni hänger med. Så den första, 100%, ökar med 50. Det är lättare att se när det är ökning. Så har vi 150% eller 1,5. Den andra minskar med 20%. 100% subtraherar med 20%. Så det är bara 80% kvar. För 0,8, därför har jag skrivit 0,8 där. Ska vi titta? 1,8 multiplicerar, nej. 1,5 multiplicerar med 0,8. Sorry, 1,20. Eller den totala förändringsfaktorn är 120%. Ska vi titta på den andra? Jag kan hitta en annan penna. Den andra, vad säger den andra? Minskar först. Så har vi detsamma där. Minskar först, 0,8. Multiplicerar 80 om ni vill. Multiplicerar med, ökar med 50. Ser ni att vi multiplicerar exakt samma siffror. Det måste vara 1,20 eller 120% också. Då är det sant. Så förklaringen är att det är ingen betydelse ordningen i multiplikationen.